Välkommen till dagens rapportkommentar från Sikkum där jag har med mig vd Ann Gidner för att kommentera utvecklingen under det andra kvartalet 2024. Och Ann, du är idag med på länk från USA. Ja, det stämmer. Så att det är mycket tidig morgon här. Men jag är glad att vara med. Jag får be om ursäkt. Jag har drabbats av någon slags akut allergi här på hotellet. Så att jag får be om ursäkt om jag är lite rödögd. Ja, om vi går till rapporten då för det andra kvartalet. Om du själv skulle få lyfta fram de tre huvudpunkter som du tycker är viktiga ur den här rapporten, vad skulle du säga? Jag skulle säga att det är en väldigt stor utveckling och framgång vi har åstadkommit som bolag. Att komma så långt vad gäller mRNA-teknik. Vi startade ju kvartal ett med att vårt första partnerprojekt där vi då hade utmärkta resultat för att behandla mRNA. Det var liksom det första beviset med full extern validering. Och det är inte längre sedan än början på året. Och nu sitter vi och har kommit till en upptäckt av en helt ny effekt med Lemonepace. Så vi ska prata mer om den fantastiska resan vi har gjort vad gäller mRNA-teknik. Den andra punkten skulle jag säga är att vi också har bevisat riktigt enastående effekt för Lemonepace vad gäller att producera material för inhalation. Och det är ju något som är väldigt svårt för biologiska läkemedel och i princip omöjligt för mRNA. Men vi har gjort det och jobbar ju för fullt på det spåret. Och nummer tre givetvis, som kanske är nummer ett också, det är ju att vi har fått ett genomslag i internationell industri. Så att vi har ju bred och angelägen uppmärksamhet. Vi blir kontaktade av världens ledande läkemedelsbolag. Och vi har startat en lång rad dialoger som nu är i moget stadium med fler spelare. Konkret så har vi skrivit på ett nytt avtal med ett bolag som vi får namnge, vilket ju också är en riktig highlight för oss. Recode Therapeutics, som vi då jobbar med för fullt nu. Vi har också möte med dem den här veckan här i USA. Jag tänkte annars börja lite bakifrån, då vi nog touchade på det här, men efter periodens utgång så rapporterar ni ju intressanta data då från interna studier där Laminar Pace har visats bidra till en ökad och inte bara bevarad mRNA-aktivitet i levande celler. Det där var ju nu touchade på, men det är ju en potentiellt väldigt stor nyhet. Kan du utveckla vad det här innebär för er? Gärna. Och det är faktiskt svårt att förklara hur stor nyhet det är. Eftersom hela vår selling point i Sikkum har ju varit att vi kan behandla, vi kan skapa robusta, termostabila, väldigt lätthanterliga pulverformer av läkemedel utan att förstöra deras aktivitet. Alltså vi kan bevara deras egenskaper och läkemedelsaktivitet väl. Men helt oväntat har vi då i våra mRNA-försök där vi har jobbat väldigt intensivt under våren, så har vi ju helt oväntat fått resultat där vi gång på gång ökar läkemedelsaktiviteten med många 100%. Alltså vi ökade inte 10% eller 20%, utan vi ökade flera gånger, multiplicerar aktiviteten. Så det är extremt intressant. Och det här är ju en möjlighet som vi inte kan hemlighålla längre, så att säga. Vi har ju sett det här under flera månader, men vi har velat säkerställa att det inte var något felaktighet i analysresultat, något misstag i beräkningar eller så. Men vi har ju säkerställt det här på en rad sätt, att vi har den här effekten. Och för mig som lekman då, kan du förklara hur det här ens är möjligt, att den kan visa på ökad aktivitet? Det låter ju kontraintuitivt. Ja, och det är ju verkligen en relevant fråga. Och det är den vi nu då utreder vidare för att säkerställa att vi inte ger några som helst falska förhoppningar eller felaktiga löften både till industripartners och till investerare. Men vi har hittat, vi har ju ett team här. Vi håller oss ju ajour med utvecklingen. Det sker ju enormt mycket utveckling inom mRNA-fältet. Massor med bolag och organisationer pumpar in väldigt stora pengar. För man ser så stora möjligheter i mRNA. Och i all den forskning som publiceras så har vi hittat flera samstämmiga uppgifter från både akademi och från industri
om att det finns en speciell LNP-struktur som möjliggör ökad aktivitet. Och det är bevisat både i celler och i djurförsök. Så att det finns en samstämmighet i industrin om det här. Däremot så är det inte så lätt att skapa den partikelstrukturen. Och det är det vi då har gått in och analyserat, och vi ser att vi har den strukturen i våra partiklar. Sen har vi har valt att gå ett steg till. Vi vill ju förstå varför den strukturen kan ge ökad aktivitet, eller hur? Det är det som är din fråga egentligen. Varför? Och då är vår teori att det är ett bättre frisläppande. Att inne i patientens cell så öppnar sig LNP-partikeln. Den öppnar sig mer effektivt när den har en speciell struktur. Så att all mRNA, men betydligt mer mRNA än i standardfallet, frisläpps i cellen. Och då plötsligt så får vi en klart bättre läkemedelsaktivitet. Och där har då Sikkom här under våren utvecklat en egen analysmetod för det här. Eftersom det här är helt nytt i industrin, så har vi själva utvecklat en metod för att mäta just frisläppning i cellen. De studierna pågår nu för fullt och vi hoppas ju kunna publicera sådana resultat inom kort. Mm. Väldigt intressant. Om vi går tillbaka då till det växande internationella intresset då för Sikkom, hur är planen att utnyttja det här momentumet som ni ändå har byggt upp, och finns det specifika marknader eller partners som ni siktar in er på för att öka adoptionen av Laminar Pace? Ja, det gör det. Och bara för att kommentera lite till då på det här med både inhalation och ökad mRNA-aktivitet. Det här är ju faktorer som gör att helt nya läkemedel kan skapas med hjälp av mRNA. Och det är därför det finns så stort värde i det vi nu kan erbjuda till industrin. Och vi har ett jättestort intresse som du säger. Sen är vi ju ett bolag av begränsad storlek. Vi kan inte göra allt. Så att vi satsar ju kraftigt just nu på Västeuropa och USA. Där vi då har en lång rad pågående mogna dialoger. Vill man, i tidigare roller så har jag satsat mycket på Asien, med Japan framförallt. För där är man väldigt teknologiintresserad. Men vi har inte behövt det här just nu, eftersom vi har kunnat gå direkt på västvärldsmarknaden, USA och Europa, och fått sånt väldigt stort gensvar som vi har. Tänkte adressera också den negativa nyhet som kom ut i samband med rapporten. Det var att en av era Big Pharma Partners väljer att inte gå vidare med ett projekt av konkurrerande prioriteringsskäl. Kan du kommentera det kort, och hur det här stämmer överens med er strategiska inriktning och påverkar det eventuella framtida samarbeten? Ja, för Sikkom som helhet så är det här inte någonting som gör oss förvånade. Alltså, vi vet ju att man måste ha många dialoger för att få projekt. Och sen måste man ha många projekt för att kunna gå vidare till mer omfattande avtal. Det är ju ett pipeline-tänk som behövs, så att säga. Det hade ju varit fantastiskt om vi hade kunnat gå vidare med vårt första Big Pharma-samarbete för mRNA. Och det dröjde ju en del med beskedet, vilket jag förstår man kan tycka är jobbigt. Varför dröjer det? Men det är ju viktigt då att veta att hade vi haft några dåliga resultat, då hade det varit ett snabbt beslut för motparten. Här hade vi istället mycket goda resultat. Vi hade en projektgrupp som absolut ville gå vidare med Sikkoms teknologi. Men tyvärr så fick ju de ta det till... Det är ju nackdelen med de här riktigt stora koncernerna. Att de har väldigt många projekt som pågår eller ska äskas pengar för. Och då valde ju den här koncernen att gå vidare med något helt annat som inte var relaterat till mRNA. Just i det här fallet. Sen har vi fortfarande en nära dialog med projektteamet. Och de följer ju med glädje vår utveckling fortsatt. Och eventuella påverkan på andra samarbeten då, utifrån det här beskedet att de inte går vidare. Ser du någon sån risk? Man skulle kunna tänka sig en sån risk. Men vi ser faktiskt ingen sån aspekt överhuvudtaget. Men det är väl det att i industrin så tittar man ju på fakta och data. Och de
Jag skulle säga alla dialoger vi för så tittar ju bolag på de konkreta resultat vi levererar. Vi har konkreta, mycket starka data. Och då skapar det fullständigt, vad ska jag säga, en mycket stark vilja att utvärdera vår teknologi för sin egen produkt. Så att jag har inte upplevt någon som oroar sig över att ett försök inte gick vidare till fler studier. Jag tänkte bara någonting som jag såg i vd-ordet också, att du nämner nya format för inhalationsstudier och kommande djurförsök. Jag antar att det har att göra med den här påvisade ökade mRNA-aktiviteten. Men vilka specifika resultat förväntar ni er av de här nya formaten och djurförsöken? Ja, alltså det är inte direkt relaterat, utan det här har vi ju Okej. drivit redan innan. Siccum härstammar ju från ett bolag inom inhalation, Inhalation Sciences. Så att det spåret har vi ju jobbat på i många år som helhet. Det nya är att vi då kan hantera just mRNA. Eftersom vi kan ju hantera protein och peptider, virala vektorer, andra vaccinplattformar väldigt väl med Lemony Pace. Men sista året nu har vi ju satsat på mRNA. Så att redan innan vi såg det här med ökad aktivitet så har vi ju utvärderat hur väl Lemony Pace kan torka mRNA i LNP-partiklar. Och fått överraskande goda resultat. För det är som sagt i princip omöjligt enligt industriexperter att göra, för att LNP-partiklarna är så svåra att hantera. Men vi har ju tekniska data som visar att vi inte bara kan skapa en torr form, utan vi har också skapat den exakt rätta morfologin, som det kallas. Det betyder partikelegenskaper. Istället för att ha perfekta sfäriska partiklar så skapar man partiklar som är som små fallskärmar. Och det är det läkemedelsbolagen önskar sig mest av allt, för då kan man få en väldigt effektiv inhalerbar produkt. Det har vi skapat. Det är en stor nyhet och just nu pågår ju djurförsök där vi då jämför vanlig injektion med inhalation. Och jag kan också lägga till, varför är det så intressant? Jo, för att varenda patient vill ju hellre göra en enkel inhalation av ett läkemedel än att behöva själv försöka ta en spruta eller gå till en vårdcentral och få en spruta. Så att kan man skapa de här mycket mer lätthanterade läkemedelsformerna så vill man det. Jag tänkte att du skulle få kommentera ja, ni har ju säkrat betydande IP-skydd också och avancerat patentansökningar. Hur stärker de här framstegen era konkurrensfördelar? Och finns det planer på ytterligare patentansökningar baserat på de senaste upptäckterna med mRNA? Ja, det är en bra fråga. Vi hade ju ursprungspatentansökningar som skapades 2023. Nu har vi gjort om dem till internationella PCT-ansökningar och lagt till claims, som det kallas. Alltså de specifika beskrivningar som skyddar innovationen har vi lagt till ett mycket stort antal claims. Och det här ger ju ett väldigt starkt patentskydd. Och då, eftersom alla partners intresse av att använda vår teknologi bygger ju på att den är skyddad. Så att nu har vi skapat ett, skulle jag säga, vattentätt skydd för intellectual property, som det kallas. Så att det är ett väldigt starkt argument för att gå med Siccum och också för att betala mycket pengar. Alltså våra licenser blir betydligt mer värda när vi har ett så starkt patentskydd. Och sen din andra fråga, om det finns ännu mer att skydda, och det gör det ju tentativt med den här upptäckten av ökad mRNA-aktivitet. Så att det är ju något vi jobbar med väldigt intensivt, att se vad som är patenterbart på det området. Och redan den här analysmetoden som är vår egen är ju patenterbar. Det är ju liksom ett sidovärde, men redan där finns det ju värde just nu. Slutligen så tänkte jag få din input på finansiering framåt och ert kapitalbehov. Ni har gjort ytterligare en riktad emission inom ramen för det avtal ni har med Global Corporate Finance, men finns det ytterligare kapitalbehov framåt utifrån där ni står idag? Och
ser du att ni kommer använda Global Corporate Finance då i det sammanhanget fortsatt? Ja, vi ser ju att vi har så väldigt intressanta arbetsuppgifter framför oss, eftersom vi har de här extremt intressanta nya rönen och datan som vi behöver verkligen utveckla, ta framåt och starta projekt med partners för. Så att styrelsen och ledningen utvärderar tänkbara finansieringslösningar för att vi säkerställer både att kunna ta den här ambitiösa planen framåt, men samtidigt bibevara alla ägares värde i största, bästa grad. Mm. Ann, tack så jättemycket för din tid. Nu ska jag lämna dig tillbaka till konferensen där du är just nu, och så får vi prata vidare vid nästa kvartalsuppdatering helt enkelt. Ja, jättefint. Jag kan bara nämna, jag ska ju presentera Sicum här i eftermiddag amerikansk tid, så det ska bli väldigt, väldigt spännande.